Det är en smörstekt torskrygg. Så för mig är det jätteenkelt att säga nej. Det där blir ett stort nej från mig. Tallriken är en katastrof. Jag tycker det är ett hån mot juryn och mot tävlingen. Det här är bland det sämsta jag har sett under den här tävlingens historia. Vad har du gjort med benet? Ja, för fan, jag sitter här senare i somras. Hej då. Det var så jävla roligt, va? Hej då.